Ursäkta? Ja, det här var NRG, va? Ursäkta? Det här var NRG. Ja. Ja, radiokanalen. Ja, precis. Ja, precis. Ja. Det är så här att jag skulle vilja sända en av mina låtar i radio. Okej. Okay. Som jag har komponerat själv och sjungit. Ja, ligger den ute på skivbolag? Nej, den är, jag har den här nu. Om du vill lyssna på den. Det är inte jag som lyssnar på dem. Vem är det då? Det är Fredrik Severin och han har gått för dagen. Har han gått för dagen? Mm. Men kan inte du göra hans syssla då? Nej, tyvärr. Nej. Ja, ja. Får jag prata med programledaren då? Nej, de står och sänder och de andra jobbar med annat. De tar inte emot samtal. Nej. Ja, det är så här att jag har en mycket bra egenskap. Ja. Ja. Och det är? Ja, det är en hemlighet måste jag säga. Det kan, måste jag ta med någon lite mera, ja, högre upp i näringspyramiden, för att förstå. Okej. Okay. Ja. Ja. Jag vet inte vem du kan prata med så här. Nej, men jag vill känna, jag vill att någon lyssnar på min låt. Ja, jag kan lyssna på din låt. Ja, gör det då. Ja. Okej, okay. Här kommer den. 1, 2, 3, 4. Bakgrunden är inte din låt, den har ju redan spelat förut. Nej, det, nej. Hej då. Mm. Jag är värdelös. Nej, du är inte värdelös. Jag tog låten från en skiva jag hade. Jag fuskade. Ja. I hopp om att kunna bli känd. Man får chansa ibland, vet du. Som Britney Spears. Ja. Ja, men hon sjunger inte heller sina egna låtar. De flesta gör nog det. Nej, det. Nej, alla har en cover. Jaha, ja. Mm. Nu måste jag tyvärr lägga på. Förlåt mig. Förlåter du mig? Ja, då. Vad bra. Ja. Farväl. Hej, hej. Hej.